Hejsan. Hej, jag heter Karl. Hejsan, jag heter William. Så kul namn, du har så fint namn. Tack. Du, jag har godis inne hos mig. Ska vi gå och äta lite? Vad gott. Kom, så kan vi gå. Så gott. Så gott det var att äta. Du, vad ska vi klättra i trädet? Ja. Och så kul där. Nu får du gå och göra ner så kan du klättra. Är det kul? Ja. Kom. Okej. Vad ska vi göra nu? Vi kan gå. Det var Okej. roligt att träffa dig. Du var snäll kompis mot mig.